Tja-bloggen! Fuck off. Tja-bloggen! Idag ska vi... Fan! Tja! Tja-bloggen! Tjena alla som tittar på det här klippet. Jag vill börja med att säga tack till alla som har kollat på min film som jag hade... Som jag hade förut. Jag är uppe i kanske 277 visningar. Och det är lagom för mig eftersom att jag precis har startat den här videobloggen. Jag har en fundering. Alltså, förr, när man var mindre och alltså, man var på massa disco och sånt där, så kunde man alltså dansa runt som fan, alltså typ så här. Helt annorlunda. Nu är det alltså precis som om Sverige har fått någon sjukdom eller andra i alltså världen. Jag vet inte vart, men jag känner bara till det här. Och så kanske är det för att det bara är jag som är feg, eller om det verkligen är så. För alltså, nu på diskon, men så kan man hoppa runt så här. Hej Nikla. Vilken bra musik det är. Nu vill jag inte dansa med mig. Jag vet inte. Varför är det så egentligen? Alltså det har blivit så jävla sjukt egentligen. För alltså Sverige har den svenska avundsjukan. Alla våra blyga idioter. Allt möjligt stammar och hela skiten. Men det hör man inte alltid. Och svartsjuka. Otrohet. Fast det finns väl i hela världen. Och så vidare. Men alltså. Jag har funderat på det här. Med, ifall man kan hoppa runt och dansa där man var liten men inte nu. Så har ni något svar på det? Så kan ni lämna en liten kommentar nere i alltså själva kommentarsfältet här nere. Eller, ni måste trycka på subscribe här. För att ni hjälper mig skitmycket då. Och sen så kan ni hitta mig på Facebook här. Och hitta mig på bloggen här. Och, eller där. Och jag tycker att ni kan ge mig en like för min snygga. För min snygga kassle tror jag. Ja, förresten så måste jag passa på att säga att ni måste gå in på existens.se. Det är världens bästa sida som du kan ha på natten och sitta och kolla på videos. Så, ni går in på existens.se här och är där hela tiden. Det är kanonbra. Och ni får inte glömma att skänka dem massa pengar så att de kan fortsätta ha sin sida. Så fortsätt att... Fan skitsamma, gå bara in på existens. Det är bra.